Ska vi ta en titt på små lätta moln, arrangemanget av denna sång. Här låten är skriven av Pugh Rogefeldt. Den kom ut 1969, tror jag. På en skiva som har blivit en slags milstolpe i svensk populärmusikhistoria, nämligen den LP som hette Ja, det är det, hur det nu ska uttalas. Den kom som sagt 1969 och är en skiva som jag själv lyssnade en del på som tonåring. Jag upptäckte Pugh som tonåring, fast jag gillade mest hans lite rockigare alster som kom ett antal år senare. Och den här skivan då, Ja det är det, den hade min storebrorsa. Och jag försökte liksom lyssna på den, försökte ta till mig den och tyckte att den var ju mest mystisk eller konstig eller skruvad eller suspekt. Fast den utövade ändå någon märklig lockelse, för det fanns någonting som var häftigt, tyckte jag, i att Pugh här sjöng på svenska. Ibland sjöng han på engelska. Jag tror att han då blandade in en och annan tysk glosa. Plus att han ganska ofta sjöng på någon slags nonsensspråk. Och många av både hans texter och hans musik var liksom naivistiska, eller vad man ska säga. De var storögt nyfikna på allt möjligt, kändes det som. Både musiken och texterna, som sagt. Hela den här skivan, Ja, det är som en upptäcktsresa i vad som kan hända om man tillåter associationen att spela ganska fritt med ett, i bästa mening, barnsligt öppet sinne, tycker jag. På den här skivan då, som spelas in i Metronom Studios i Stockholm, väl, så hade han med sig två medmusiker som var mycket mer rutinerade och etablerade i den så kallade branschen än han själv, nämligen Joey Vadenius, eller Georg Vadenius, som spelar både bas och gitarr på skivan, och Janne Loffe Karlsson, som på den här tiden i första hand var jazztrummis och först långt senare kom att bli komiker och folkkär skådespelare. Så i alla fall, små lätta mål, det är som en liten betraktelse över sommarens under, paketerad på ett väldigt, som sagt, lite naivt sätt. Och på originalinspelningen så sjunger Pugh ganska liksom spänt falsettregister som är rätt så kul, tycker jag. Och medan detta då pågår i sången så händer det en massa konstiga saker under ytan. Det bubblar och sjuder i kompet och det händer mycket spännande saker. Små melodifragment som kommer här och var i någon slags flöde av uppfinningsrikedom och nyfikenhet på allt vad musiken har att erbjuda, kanske. Och i det här arrangemanget som jag har skrivit så har jag plockat mycket från originalarrangemanget från skivan, och en del har jag hittat på själv, men försökt liksom stanna kvar i den stämning och attityden som jag tycker mig höra i originalinspelningen då. I alla fall, så om vi går till själva arrangemanget då, så är det fyrstämmigt sopran, alt, tenor, bas. På något litet ställe så är sopranstämman delad i en första och andra sopran, men det är inte speciellt ofta. Överhuvudtaget vill jag nog påstå att det här är relativt enkelt jämfört med mycket annat vi sjunger. Om man tittar på vad det innehåller, så har det på sidan 1 då det första systemet och det andra systemet. Eller på det första systemet så kommer en liten melodi som växlar mellan altstämman och damtenorstämman. Na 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 na. Någonting. Första raden, andra raden är det bara några ackord som skapar en lite förväntansfull, förhoppningsvis, stämning innan melodin kommer igång på tredje systemet av fem möjliga system på första sidan. De här två första systemen, de återfinns faktiskt rätt så precis likadant på sidan 2 då, som system 3 och 4, med en liten skillnad dock, och det är på första sidan så kommer det till två takter på slutet av de här systemen, och det gör det inte då på versionen som kommer på sidan 2. På sidan 3, om vi hoppar dit, eller sidan 2, förlåt, hoppar dit på de två nedersta systemen, så är det som ett litet outro. Na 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 na. Någonting som upprepas. Och det här är skrivet med repris. Det kan tänkas att vi gör det fler gånger än bara två gånger. Det skulle kunna bli fyra gånger kanske. På originalet så ökar de tempo. Det är liksom ett accelerando där det blir lite maxat på något sätt. Och det skulle vi kanske kunna skapa i kören också. Vi får väl se.
Men det var liksom ytterområdena det. Det var starten, introt, de här två första systemen på första sidan. Och det var fyra system, de nedersta fyra systemen på andra sidan som blev en slags outro då. Intro och outro. Så det ramar ju in någonting. Och vad är det det ramar in? Jo, det ramar ju då in själva versen. System 3 och 4 på sidan 1. Sista systemet på sidan 1 så kommer ett litet kort stick, kan vi väl kalla det. Sommarvind som en vind, ta mig med, gör mig lycklig, ge mig solen. Sen kommer vers tillbaka igen på de två första systemen på sidan 2. Så det är en ganska enkel form vill jag påstå. Det är intro, sen är det vers 1, vers 2, stick. Vers 1 igen, stick igen, vers 2 igen och så outro. Och sen är låten slut. Var du med på det? Intro, vers 1, vers 2, stick, vers 1, stick, vers 2, outro. Och ja, sen är det över helt enkelt. Så funkar det hela. Melodin den sjungs för det mesta av altarna, inte hela tiden. Ibland så kommer någon annan och snor melodin för ett kort ögonblick, men det är mycket altarna som bär ansvaret här kan man väl säga. Och sen har övriga stämmor ganska mycket en funktion av att liksom blinka till, vad man ska säga. Lite här och var med någon liten enskild ton. Så hela sången och hela arrangemanget är som ganska statiskt, stillastående och drömskt får man väl kalla det. Och vi börjar med altstämman då. Eftersom den nu var mest melodibärare. Så börjar den på sidan 1 då med att sjunga den här lilla melodin på i tredje takten som låter så här. Na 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 na. Och sen fortsätter jag med melodin, men då tar damtenorna över och istället sjunger ni na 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 na. Och det var fyra takter som totalt lät så här från takt nummer 3 på första sidan. Na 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 na. Första systemet. Na, na. Och den här lilla figuren kommer tillbaka lite här och var där. Na, na. För så slutar även nästa system, andra systemet, och så slutar hela låten faktiskt, allra sista systemet på andra sidan. Na, na. Också för altarnas del. Mm. Rad 2 på, eller system nummer 2 på första sidan för altarna låter så här. Na, så här, tredje systemet, första sidan. Små lätta moln ser jag på din himmel som är blå. Här är du nu min sommar med små lätta moln. Min kärlek har nu sommar, din himmel så blå. Så kommer vers 2. Små gröna blad ser jag på din hud i blomsterskrud. Du kom ändå min sommar med små gröna blad. Du får en som min sommar, du väckte min stad. Så. Och sen kommer det här lilla korta sticket, bara fyra takter långt. Där börjar ni med att sjunga melodin några toner. Sen tas den över av basarna. Sen på alla sista, gör mig, ge mig solen, gör mig lycklig. Eller gör mig lycklig, ge mig solen. Där distribueras stämmorna ut lite, eller melodin ut över olika stämmor. Men i alla fall, altarna låter så här på sista systemet på första sidan. Sommarvind, du sommarvind, gör mig lycklig. Nu sjöng jag fel, ni gör ju så här. Sommarvind, du sommarvind, gör mig lycklig, ge mig
hela vägen dit ska ni till Ge mig. Där slutar ni. Sommarvind, du sommarvind, gör mig lycklig, ge mig. Och vad händer med solen då? Ja, det sjunger damtenorna. Sommarvind, du sommarvind, gör mig lycklig, ge mig. Högst upp på sidan två, tillbaka igen till melodi. Små lätta mål, ser jag på din himmel som är blå. Här är du nu min sommar med små lätta mål. Min kärlek har du sommar, din himmel så blå. Repris på sticket. Sommarvind, du sommarvind, gör mig lycklig, ge mig. Sidan två. Små gröna blad, nu den versen. Se jag på din hud i blomsterskrud. Du kom ändå min sommar med små gröna blad. Du får en som min sommar, du väckte min stad. Och sen blir det outro. Na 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 na. Samma som början. Na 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 na. Repris. Na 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 na. Na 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 na. Fjärde systemet. Na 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 na. Sen kommer slutklämmen, sista två systemen, låt så här, en ny grej. Na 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 na. Känner vi igen sen tidigare låten. Eller hur? Just det. Då. Det var altstämman det. Altstämman, altstämman. Sopranstämman. Ni låter ju då så här. Sopranerna har mycket centrering kring den här tonen kan man väl säga. Ni börjar i takt 3. Och därifrån så låter det så här. Na. Sen på versen som börjar på tredje systemet, där har ni egentligen bara en enda ton som kommer på taktslag nummer 2 hela tiden. Så här, 1, 2, 3, 4, 1. Små mål, små mål, små mål, små mål. Det var väl fint. Och nästa vers, då blir det som står i parentes istället, det vill säga små. Sticket som förlåt sommar vind kom gör mig lycklig. Sjung sopran 2 en gång till. Sommar vind kom gör mig lycklig. Medan däremot sopran 1 sjung ungefär likadant, men ni slutar på gör mig. Det blir så här. Som sommar vind kom gör mig.
när jag landar på den tonen, gör mig, stanna kvar på den, och så kommer alla andra stämmor liksom sprida sig ut lite tjusigt. Sopran 1 lät så här igen. Som sommar, vind kom, gör mig. Och högst upp på sidan 2 är sopranstämmorna förenade igen i att sjunga 1, 2, 3, 4, 1. Små takt 23 längst ner på sidan 1. Som sommar, vind kom, gör mig. I sopran 1 vill säga, och sopran 2. Som sommar, vind kom, gör mig lycklig. Och sen små blad. Tredje systemet känner vi igen från första sidan. Na, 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 na. Takt 34, de två sista systemen på sidan 2, där kommer sopranet vara delade. Jag börjar med att sjunga sopran 1, det är bara vissa små ställen som ni är delade på. Sopran 1 låter så här. Na, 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 ja. Sopran 1. Så jag rätt nu. Det där var sopran 1 i alla fall. Här kommer sopran 2. Na, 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 ja. Na, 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 na. Sopran 2. Det kommer repris på det. Ja, det var sopranstämmorna. Undrar om jag blandade ihop sopran 1 och sopran 2 där. Men jag tror att vi kommer att klara ut det. Där finns ju insjunget också på i molnet SoundCloud. Så att man kan gå in där och lyssna på stämmorna. Nu tar vi lite damtenorstämma som ibland snåret sig lite melodi. Och också har en del pauser utposterade här och var. Ni börjar på den tonen, så låter det så här med alla första två takterna. Na, så blir det paus en stund. Na, till nu. Na, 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 repris. Paus. Och sen. Na, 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 na. Roll 2. Som gör att ni kommer in och sjunger samma ton, den där tonen hela tiden, fast på taktlag nummer 4, så blir det så här. 1, 2, 3, moln, 2, 3, små, 1, 2, 3, moln, små. Och ni har vänt på texten, så ni börjar med moln och sen små liksom. Så det vart det så här från tredje systemet på sidan 1. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3.
Som är vind, som är in, som ni inleder med en liten paus och kommer in så här. 1, 2, 3, 4. Sommarvind, gör mig lycklig, ge mig solen. Så var det. Så först sjunger man ta. Sommarvind, gör mig lycklig, ge mig solen. Och sen är tillbaka igen, högt upp på sidan 2 i 1, 2, 3. Mål. 1, 2, 3. Mål. Små. Mål. Och sen repris på det med sommarvind. Sidan identiskt med i princip från och med takt nummer 3 på första sidan, det vill säga att ni börjar med paus, sen kommer ni in på na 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 na, repris, paus, en takt, så kommer ni in på na och sen na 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 na. Nästa system känns också igen från sidan 1. Men på sidan 2 är något nytt och låter så här. Så var det med det. Det var domtenorstämman. Nu slutar vi med basstämman. Och den har mycket den här lilla rytmen som ungefär 82% av era låtar någon gång har. Men den är så himla vanlig i popmusik så att ni får liksom leva med det. På sidan 1 så har de första 2 systemen bara en enda ton. Och ni får sjunga som kolibrierna på julafton. Men här ska de mer låta som humlor eller någonting i sommarhagen som sjunger så här. Zum, zum, zum. Zum, zum, zum. Zum, zum, zum. Zum, zum, zum. Det var svårt att sjunga så här. Zum, zum. Tills versen börjar på tredje systemet och då har ni först paus en stund, sen har ni som en liten härmning faktiskt av det altarna just har sjungit, för altarna sjunger små lätta mål och ni härmar och säger små lätta mål, lätta mål, lätta mål, lätta mål, lätta mål, lätta mål, så det är repris, först paus. Gröna blad, gröna blad, gröna blad, gröna blad, gröna blad. Sen kom sticket, sista systemet, sidan 1. Och där kom ni in på lite melodi. Eller melodin, den är som sagt distribuerad ut över de olika stämmorna här. Så ni har först en paus medan altarna sjunger. Som en hint, ta mig med, gör mig lycklig. Ja.
Som en hint av mig, mig gör mig lycklig. Så var det för er det. Så någon annan sagt sommar, eller förlåt, sommarvind. Som en hint av mig, mig gör mig lycklig. Och sen på sidan två är versen tillbaka igen. Där har ni lite fler toner faktiskt. Så när ni har sagt gör mig lycklig. Små, lätta mål, lätta mål, lätta mål, lätta mål, lätta mål, lätta mål. Så den repris från längst ner på sidan ett. Som en hint av mig med, gör mig lycklig. Små gröna blad, gröna blad. Små gröna blad, gröna blad, gröna blad, gröna blad, gröna blad, gröna blad. Så är ni tillbaka i som zoomandet. Humlorna återkommer här på andra sidan och tredje systemet. Zoom, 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 zoom. Ganska länge, det blir, vad blir det, 16 takter eller någonting, inklusive pauserna. Sen de två sista systemen på sidan två, då har ni någon liknande rytm, men då får ni sjunga på do-do-do istället för att åstadkomma lite spännande variation. Och lite annorlunda rytm så här, do-do, do-do, så får 43, takt 43 på sidan två låter så här. Två sista systemen, do-do. För att sammanfalla med de andra stämmorna på ett tjusigt och drömskt sätt förhoppningsvis. Ja, nu tror jag att vi har fått med det mesta. Men den här sången i alla fall, arrangemanget bygger väldigt mycket på en slags känsla av stillestånd. Lite sommardisigt, solljus, humlor som surrar. Du ligger i gräset, tittar upp på molnen som flyter förbi. Ja. Lite drömskt, lite naivt och lite gött och härligt får vi hoppas. Och som sagt, låten finns ju också utlagd på SoundCloud och den finns också då i PDF-filen finns på Facebook-sidans filbibliotek för nedladdning och utskrift. Tack för att du tittade. Hejdå.